kills du hade. Jag är tillbaka. Vad sa du? Nej, nej. Ja, men min fråga var, vet du hur många kills du hade? Jag tror 3 eller 4. Ja, fan, inte mer. Och vet, nej, du har ingen aning om hur många ulven hade? Nej. Jag är lite lust att veta hur många vi döda på bron där. Jag hade 7 där borta, tror jag. 7, jag hade 4. Ace hade 4. 15. Ulven kammade in ett par. Stack, Simme. Där sket ur det blåskåpet, men... Hur var det här Simme-korarna? Han skulle gå och sova sen. Ja, ah, okej. Okay. Ja. Den bakom den! Det är så sjukt! Tyckte jag hade någon steppa på den mest sidan när du löpte upp, typ där borta någonstans. Men vad fan vet jag liksom. Det värsta är om de är 2. Ja, jag skulle fan inte se bort ifrån, det har inte varit så mycket action här uppe liksom. Där är en kille. Där borta vid trädet. Ja. Värsta är om det är en kille. Fan, jag tar bort den. Fan, så är det en till. Det måste vara en till borta vid trädet där, Abbe. Där är han, tror jag. Det är så vackert. Oh. 13 kills hade jag. Seriöst? Ja. Jag var så jävla vad du inte borde undra. Jag har allt på Shadowplay. Ja, det har fan jag också. Hur fan öppnar jag den där då? Instant replay.